Ja, tidigt i morse så kom beskedet att prins Henrik av Danmark är död. Enligt ett pressmeddelande från det danska kungahuset så somnade han in sent på tisdagskvällen på Fredenborgs slott omgiven av sin hustru, drottning Margrethe och sönerna kronprins Fredrik och prins Joakim. Vi säger god morgon till Elisabeth Tarras Wahlberg. Ja, du har ju träffat prins Henrik förstås. Hur minns du honom? Som en väldigt levnadsglad person. Fryntlig. Fransman i grunden, men väldigt dansk på sitt sätt. Jag är uppvuxen i Skåne och har ju varit mycket i Danmark. Det var en levnadsglad och utåtriktad person. Och han var ju väldigt modig i sina uttalanden och gick sin egen väg. Vad menar du med modig i sina uttalanden? Kan du ge ett exempel på det? Ja, men han sa ju saker som överraskade. Till exempel att han ville inte kallas prinsgemål, utan han direkt med prins. Han var lite traditionell så, lite nej, gammaldags höll jag på att säga. Nej, ja, egentligen inte. Va? Så att han avsade ju sig sina kungliga uppdrag för bara ett par år sedan. Och i det sammanhanget så tog han ju också tillbaka den här formella titeln prinsgemål, exempelvis. Det tog lite tid för dem ändå att bli, vad ska man säga, älskade av det danska folket. Jag läste några av de danska tidningarna som säger att det tog lång tid, men de sista åren fick han någon form av kultstatus. Ja, nu är det ju några år sedan jag träffade honom, men det kan jag bara liksom följt med på bilder och reportage sedan dess. Men jag kommer ihåg, det var i samband med kungaparets statsbesök i Danmark, det senaste. Och då, han förde sig som en kung. Han gick i sitt eget spår och drottning Margrethe i sitt. Det var ju två väldigt starka personligheter. Mm. Två profiler. Så. Men du, prins Henriks hälsa var ju vacklande de senaste två åren. Och så kom det en del märkliga uttalanden som gjorde att det danska kungahuset valde att gå ut med ett pressmeddelande. Mm. Berätta om det. Om att det kom ju i höstas en kommuniké om att prins Henrik led av demens. Mm. Och det förklarade, tror jag, en del av de här lite speciella utfallen, kan man väl nästan säga, han fick på senare tid. När han deklarerade att han ville inte bli begravd där hans hustru skulle begravas på den kungliga begravningsplatsen. Det var strax efter det som det här pressmeddelandet kom också. Ja, precis. Mm. Men det är klart att det för en fransman som kommer till fransk diplomat som kommer till Norden, klart att det tar tid, men han lärde sig svenska, inte svenska, danska. Drottning Margrethe talar ju svenska flytande. Och vi har ju haft väldigt mycket kontakt genom åren mellan Sverige och Danmark, och framförallt om det svenska och danska kungahuset är ju förenat med släktband. Mm, mm. Ja, det finns ju släktband, och nu så småningom blir det förstås begravning och så. Då är det en självklarhet, antar jag, att även det svenska kungahuset kommer att delta. Det är ju, det ska ju vara väldigt mycket som står i vägen för att de inte skulle vara närvarande. Det är självklarhet, som du säger. Mm. Hur kommer man att minnas honom i Danmark, tror du? Ja, jag tror att man kommer att minnas hans olika sidor. Dels naturligtvis de som har varit med länge minns hans de första åren. Och de svårigheterna att anpassa sig till det danska kynnet och lynnet, men också det här bildade, utåtriktade, kulturella, levnadsglada personen. Senast jag såg honom, det var på kronprinsessan Victorias bröllop och prins Daniels bröllop. Och då kom han gående med drottning Margrethe och han skrattade hela vägen till kyrkan. Tack så mycket för att du kunde vara med oss. Tack. Tack.